Willkommen. Hjärtligt välkommen! Ända som man känner till vissa bakgrund och sammanhang är man i stånd att förstå de politiska händelserna. Så vi vill vi igen kasta en blick åt de geopolitiska bakgrunderna på Ukraina-krisen. Igår rapporterade vi över ett brev från tyska intellektuella som ser Rysslands ekonomiska tillväxt som grund för västländers aggressioner. Journalisten Finian Cunningham befattar sig med USAs betydande roll i den aktuella krisen. Enligt författaren har Amerika avsikten att leda Europa i ett krig mot Ryssland för att behålla sin globala hegemoni. Han anger två grunder. För det första hotar den starka förbindelserna mellan Ryssland och Europa Amerikas politiska roll i NATO. Ur USAs sikt står det politiska inflytandet i fara. För det andra hotar den intensiva energihandeln mellan Europa och Ryssland dollarn som världsvaluta. Redan i dagens läge är Ryssland Europas huvudleverantör. Det är alltså oundvikligen att olje och gasleveransen i framtiden sker i rubel och i euro. Det var då slutet av Amerikas hegemoni och katastrof för USAs högst skuldsatta ekonomi. Auch der Journalist Christoph Lehmann, Ausführer der Neuheitswebplatte NSNBC International, antwortet in dieser Richtung. Er rapporteert über das Gespräch mit dem damaligen NATO-Ammiral. Dieser sagte, dass Kollegen, ur Pentagon redan i början av 80-talet, meddelade honom att USA och Storbritannien skulle skapa ett nytt europeiskt krig ifall Europa och Ryssland en dag skulle knyta nära förbindelser med varandra. Även om dessa yttranden ligger 30 år tillbaka, så är det att anta att Washington håller fast med dessa planer, säger Lehman. Sedan slutet av det kalla kriget har Tyskland och Tjeckien skapat intensiva handelsförbindelser med Ryssland. Tyskland exporterade 2013 varor i ett värde över 36 miljarder euro till Ryssland. Samtidigt som importerade till Tyskland var ryska varor i ett värde över 40 miljarder euro. Många europeiska länder strävar i framtiden med ännu intensivare handelsförbindelser med Ryssland. Allt detta är ett hot mot Amerika-Europa-axeln som blir dominerad av USA. Ett europeiskt-ryskt samarbete skulle isolera USA politiskt kulturell och ekonomisk inom 25 år. Dollarn skulle då bryta samman. Allt samman är USAs sikt ett hotande scenario. Det är det i sammanhanget som Washington skapade aktuella krisen i Ukraina som journalisten Cunningham och många mer har bevisat. Följaktligen spelade USA en nyckelroll hos Ukrainas regeringsväxel som vi redan har rapporterat. De nämnda grunderna är alltså som författaren framhåller uppenbarligen viktiga så att Washington är beredd att offra miljoner människoliv i ett krig mellan Europa och Ryssland. I ett krig med Ryssland kommer inte de som drar i trådarna ur politik, ekonomi och medierna betala med sina liv. De vet hur de, de kan bringa sig i säkerhet i rättan tid. De som verkligen kommer att få lida är befolkningen i Europa. Män, kvinnor och barn. Hjälp till med att låta så många människor som möjligt få veta dessa bakgrunder. Det är dags att Europas invånare nu vaknar upp och säger stopp, tills hit och inte längre. Kära tittare. Tack så mycket för er uppmärksamhet och glöm inte detta. Det hänger på dig.